webbstjärna? Ja, det vet jag faktiskt. Man kom på webbstjärnan för att man såg att internet fanns. Och så använder man inte internet så mycket i skolan. Så tänkte man, hur ska man kunna använda internet i skolan? Ja, vi ger skolan möjligheter att få allt de behöver för att bygga en webbplats. Så kan du bygga webbplats om skolarbete. Jag har jobbat på webbstjärnan sedan 2009. Så det blir 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Det är 6 år. Vad tycker du är roligast i webbstjärnan? Det roligaste i webbstjärnan, det är att se ert arbete. När man ser ert arbete och hur ni jobbar, det är det roligaste av allt. Vad gör Ola till en så bra konferens? Ja, han får publiken att känna energi och glädje. Och jag är ganska tråkig och formell och vill att det ska vara korrekt. Och han kan skoja bort när det blir fel. Och det känns väldigt skönt. Varför ville du jobba med webbstjärnan? För att jag tycker att det är viktigt att fler lärare och elever använder webben i skolan och jag får den möjligheten att påverka det. Vad är din favoritmat? Om jag ska vara väldigt ärlig så är det någon spaghetti och kött förstås. Vad är din favoritfärg? Min favoritfärg är nog rött eller blått. Och jag tycker inte om djur. Jag är rädd för djur. För alla sorter. Så jag är verkligen ingen djurvän. Vad är din favoritbil? Min favoritbil? Oh, jag skulle vilja ha en sån här cool Ferrari som man kör jättefort på. Alltså jag tycker det är jätteroligt att köra fort fast man får inte göra det. Så jag kör bara lagligt. Vad är ditt favoritland? Mitt favoritland? Ja, det är nog Bohuslän kanske. Hur många länder har du varit i? Oj, vilken svår fråga. Ganska många har jag varit i. Men när man har varit några år så har man varit i några länder. Hur många år? Hur många år är jag? Jag är... Måste jag tänka. Jag är född 1971 och det är 2015, så 44 år blir jag. När fyller du år? Jag fyller år i juli. Tack för intervjun. Tack själva.